Gilbert! I want some bacon! And I got maple syrup in my legs! This is my knife. Do you know how many badgers I caught with this one? Dr. Phil is my best enemy in the whole wide world! Alltså, nej, men jag har ju DJat hela livet. Jag har ju gillat Dunka Dunka sen jag var 3-4 år. Jag köpte ju sån Chanel-väska. Där är Marmaris. Och nu var den spruckit i alla sömmar. Rovepenin. Sicken jävla skitmedicin. Det talar fan inga streptokocker. Jag slängde skiten. Jag har alltid varit sån som har gillat att showa. Oj, skoj. Jag showar. Hi baby. I know you want me for a long time. And now I want to tell you. You're my baby boo. And I love you. Stackars Elvis. Han hade hela livet framför sig. Vet du vad det här är? Nej. En maskin. Fan, jag drömde att Maradona var född 1973 i natt. Så jävla sjukt. Stackars Maradona. Ja, nu har bilen stannat. Och här står något jävligt misstänkt. Antingen är det örnliga. Eller bögar.